som ni ser så har vi vaknat upp på vårt nya landställe. Och det är ju första natten, eller det här är faktiskt andra natten, som vi spenderar, ja men som vi är här ute. Och det har varit så himla mysigt. Vi har verkligen försökt komma i ordning, packa upp så mycket som möjligt. Och ja men försöka få det här kännas lite som hemma. Eller hur? Det blir han lite kall här, så jag ska bara sätta på honom någonting. Nej men hej gullis. Hej. Hans bly hade läckt lite nu på morgonen, så det fick bli en liten dusch. Ja, jag ska bara klä på honom, bädda våran enorma säng och så hörs vi igen. Vi går ner till Amanda, tycker du? Ja. Jag är ju som vanligt, eller jag och Sasha är som vanligt sist upp. Men vi är faktiskt vakna ganska mycket på natten också. Och ammar. Så det är min ursäkt. Men nu går vi ner till Amanda. God morgon. Nej men tjena. Har Alex redan satt er i arbete? Vi har varit uppe länge. Nej, gick ni ju? Ja, min lillebror och hans tjej är här. Hej. De har hjälpt oss så jävla mycket med att packa upp allting. Hej gubben! Hej! Danilo, ska du ställa skålen på bordet kanske? Jo, så du inte tappar den. Här sitter kidsen och käkar frukost i vardagsrummet. Hej! Nu? Nu? Nej! Inte? Nej. Hallå Alex! Är du uppe och röjer? Hur går det? Alltså det börjar ju verkligen bli ordning här. Alltså jag måste bara visa er hur fin den här köksön blev också. Ja, nu är det lite kaos här som ni ser, men alltså så fin. Men här har vi inte fått vår, de har inte installerat kranen än, så vi har inte kunnat använda vatten härifrån, så vi har använt det från badrummet. Men som ni ser, vi har packat upp lite. Titta! Älskar att vi valde den här blåa färgen här inne. Jag tycker det blev så himla fint. Så jävla nice. Ja. Det här får ju bli lite av tvättstuga slash skafferi slash mikro slash allt möjligt. Allt skit vi inte vill. Exakt, allt vi vill gömma in dit. Men ja. Alltså det börjar likna ett hem typ. Nu ska jag göra mig en kopp kaffe och slänga in lite bajskläder i tvätten. Och sen så ska jag visa, eller vet ni vad, vi gör så här. Ja, nu kan jag visa klippen som du var här och filmade, älskling. Så Alex har gjort en liten takeover medan de höll på och satte upp orangeriet, för det börjar faktiskt bli färdigt. Så han var här ute och filmade så att ni får se lite hur det ser ut då. Och sen efter det så ska jag visa er hur det ser ut nu, för det blir så jäkla fint. Här kommer Alex takeover. Yo. Nu ska ni få lyssna på mig igen. Kinza har tvingat mig till det här. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Men jag ska introducera vårt nya orangeri där borta. Det är... Man, jag fattar hur folk har manus, för jag har ingen aning vad fan jag ska säga. Men vi tar om det här. Yo. Ute på landet, fucking mygginvasion här. Ja, ni ser ju hur det ser ut. Kanske därför. Kinza har tvingat mig till det här. Jag ska visa er hur bygget går. Och specifikt ska jag visa er vårt nya orangeri som vi bygger där. Som kommer bli typ det fetaste rummet i hela huset. Följ med, ni ska få se. Vi gör det tillsammans med ett företag som heter Kvesarum. Som gör handgjorda grejer. Samma detaljer som vi har i resten av huset som är från 1876. Fett nice kvalitet. Byggarna är så jävla glada, för de är så här,
Det är så nice när du får handgjorda grejer, mått beställt etc. etc. Allt det här via Kvesarum. Boom. Kolla dem. Men här ska ni få se. Här ser det ut. Sen kommer vi här under. Kommer vi lägga stenbeklädnad. Eller famura, jag vet inte vad. Vi kommer lägga sånt där tak uppe på det gröna. Och sen så kommer vi köra samma fasad som den gamla över. Så det kommer bli riktigt, riktigt nice. Från det kommer man se de där fälten där borta. Okej, det här däcken och de här stenarna ska bort naturligtvis. Här vill jag bara ta bort allt. För det är fält på andra sidan som man kan se. Kinsa gillar inte det. Men det fina är att hon inte är här lika ofta som jag. Så jag kommer säga till dem. Kötta ner allt. Och sen kommer det bara vara borta och då finns ingen återvändo. Sen ska vi lägga den här öländska kalkstenen på golvet. Det kommer bli riktigt nice. Men kolla, det kommer bli fett nice. Okej, nu står jag här i orangeriet. Alex säger orangeriet och jag säger orangeriet. Jag vet inte vad som är rätt, jag säger orangeriet i alla fall. Och nu har det ju hänt lite mer här sedan Alex filmade. Alla fönster är på plats. Ena dörren är på plats. Andra dörren är inte på plats än. Och de har börjat göra taket som ni ser. Taket ska målas och det ska även målas fönsterfodrarna här på insidan. Men som Alex sa så har ju vi beställt alla våra, egentligen till hela huset, alla våra dörrar, balkongdörrarna, fönster och dörrar till orangeriet, några fönster som vi också har bytt i huset. Allt det har vi mått beställt från Kvesarum. Och det som är så himla bra är ju så här, förutom att man kan moppbeställa så kan man även beställa en unika fönster. För vi vill ju ha samma fönster som vi redan har. Det som ni ser här har ju vi redan. Ja, nu kan jag inte filma det härifrån. Men vi har ju det redan på punchverandan. Så vi vill ju att de här fönstren skulle gå i linje med punchverandans fönster. Och liksom hela stilen på huset. Och det kunde ju Kvesarum hjälpa oss med. Även då vad gäller dörrarna. Så vi har ju då ritat upp det här orangeriet med vår arkitekt Studio Ram. Och sen så har Kvesarum hjälpt oss att ta fram allting som våra byggare nu sätter ihop. Så här är ju då planen att vi ska ha, i hörnet kommer vi ha en liten kamin. Och här vill jag ha som en liten lounge-del med typ en soffa eller två fåtöljer eller någonting. Och sen så är planen ett långbord, antingen om vi ställer det så eller så, vi får se lite hur det får plats. Där vi kan ha alltså middagar, vi kan ha fira julafton här, vi kan ha julbord. Ja men när vi är många så vill vi att vi ska kunna sitta här i orangeriet och det kommer som sagt vara isolerat, det kommer vara uppvärmt. Man kan öppna alla fönster, öppna dörrar på sommaren om man vill få in luft och sol och sånt. Vi ville ju egentligen ha glastak också, men på sommaren så blir det då som ett växthus här inne. Det blir en bastu, alltså det blir så varmt. Och vi vill ju ändå kunna hänga här även när det är varmt ute, även på sommaren. Så vi valde att göra ett vanligt tak istället. Men vi funderar på att sen i framtiden kanske sätta i två fönster bara för att få in lite ljus. Vi får se, skitsamma. Men ja, så nu vet ni det. Vad fönster och dörrar och allting för orangeriet kommer ifrån. Nu ska vi faktiskt iväg och käka lunch, en snabbis. Och sen så tänker jag att jag ska visa er lite hur det ser ut inne i huset. För nu har vi typ packat upp allt. Det är några lådor kvar och vi måste bara städa lite. Sen ska vi se er. Okej. God morgon, ny dag. Jag slutade filma igår för att vi hade gäster över och sen så fokuserade vi på att bara packa upp alla flyttlådor. Alltså nu är det inte många flyttlådor kvar. Det är kanske 2-3 stycken bara som behöver packas upp. Och det är mest kläder och sånt som ska in i garderoberna och där har vi inte
vi har byggt garderoberna men inte liksom, det är på insidan än, så jag kan liksom inte hänga upp någonting. Men skitsamma, jag ska visa er lite, alltså ett rum som jag blev otroligt nöjd med. Vi håller på att inreda lite så här nu, det är fortfarande mycket kvar, vi har inga gardiner, alltså ingenting. Men det börjar likna ett hem och jag är väldigt nöjd med barnens rum. Här har vi fortfarande inte gjort någonting med kontoret utan bara ställt in massa skit. Men alltså, titta vad fint det blev. Oj, den här ska ju inte vara här uppe kanske. Där har vi en så här utdragbar säng, så det blir liksom en dubbelsäng. Nu har jag inte bäddat den för att, ja. Vi har ju upptäckt musbajs även här. Vi hade ju möss på vårt förra landställe. Hade hoppats på att vi skulle slippa det här, men det är väl i princip omöjligt. Nu kommer vintern och de kommer in och vi har hittat lite bajs här och var. Så vi ska försöka lösa det. Om någon har något tips. Vi försökte med musfällor på förra landet, men det gick inte så bra. Så har ni något dundertips, let me know. Så jag vågar liksom inte ha sängkläder, så mycket sängkläder och sånt på här. Jag vill att när man kommer hit att man bäddar i rent och fräscht utan ja, musbajs på. Men här tänker jag, nej men så jag har inte bäddat i någonting här, men jag tänker att man får plocka upp liksom antingen den gröna tonen eller den gula tonen, peta med lite. Vi har lite så här gulrandiga sängkläder som blev faktiskt ganska fina inne. Och de där korgarna är från H&M Home, det var någon som undrade om dem. Mattan kommer jag inte riktigt ihåg, någonting som heter typ Benuita eller någonting, kan det vara så? Sängen är från Ikea. Lite kuddar och sånt. Alltså jag har beställt så mycket, men det är antingen Jotex eller Ellos. Och lampan var från, heter det Madame Stoltz kanske? Alltså gud, jag är så dålig bara. Ja, men så blev barnens rum. Det som saknas här inne är att jag köpte en sån här litet bord, stolar och en klädbyrå som vi ska ha här. Vi ska upp med den där på väggen. Ja, men det saknas här lite grejer. Och jag har köpt det som ligger där. Det är en sån här grön fiskadin som ska upp där. Gästrummet här uppe, vi hade gäster som sov här, så det är därför det är lite halvbäddat. Men vi ska fixa ben till sängen. Och här tänker jag att man också vill köra några gulliga, blommiga sängkläder. Och här är tanken att vi ska ha liksom alla våra handdukar och så. Men det ligger lite överallt just nu. Men det är planen här inne. Här har vi också garderober, men it's super, super old. Vi måste göra någonting för att fräscha till lite här inne, typ måla om eller någonting. För just nu är det inte ett ställe man vill lägga sina kläder på, kanske. Badrummet var ju typ färdigt förra gången jag filmade också. Vi har fortfarande inte, vi har inte kopplat i handdukstorken eller något sånt här handdukselementet. Och vi har inte satt upp spegeln, så det saknas. Men ja, listan är på plats i alla fall. Och just det, duschvägg saknas också. Det har vi inte riktigt där. Men det blev ju också väldigt fint, tycker jag. Och vårt sovrum såg ni ju lite i början av den här videon. Men alltså det blev så bra med den här enorma sängen. Och den här byrån som barnen står vid nu. Jag måste bara visa den. Får jag bara visa den här byrån? Nej, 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 nej. Vad har du tagit in? Is. Men vet du vad? Ja, ta den. Och så går du ut med den. Så, varsågod. Då kan du följa efter honom och gå ut med den. Här har vi en fluga med socker i. Ja. Och. Ja, det jag skulle säga var, den här har vi köpt på auktion. En gullig liten byrå. Men det var så jävla nästig. Alltså när jag öppnade den här igår. Så låg det liksom, ja, med lite gem. Och så en nagel. Nu har jag tagit bort den. Obviously, men. Men alltså sovrummet blev verkligen så bra. Jag är så himla nöjd. Lampan. Jotex eller Ellos. Sängkläderna. Jotex eller Ellos. Sängkappan. Jotex eller Ellos. Alltså jag beställde så mycket grejer därifrån. Den var dock lite för lång. Men ja. Och jag kan liksom inte få nog av att vakna upp. Ha det här på ena sidan. Och solen som skiner in på den här sidan. Ja, nej, men så här inne saknas det ju såklart gardiner och sånt. Ja. Och lilla toan inne i sovrummet då. Kan ju fälla ner toalocket kanske. Det blev ju också så himla bra. Lite lampa vi satt upp nu också. Här inne saknas det, vi måste sätta upp typ så här handdukskrok, toalett,
rullehållare och så vidare. Men det kommer. Släcker vi där. Ciao ciao. Och nu har vi äntligen soffan på plats här uppe också. Och vi var faktiskt inne och köpte en tv igår. Ska lösa sladdsituationen där. Men det är sån här tv som man liksom... Eller ja, vi har satt upp den med såna fästen som man kan fälla ut. Så vi låg här igår. Och tittade på en serie. Och det blev verkligen så nice. Jätteskön soffa också. Den är från Swif. Och mattan är från Tinted Objects. Och sen så har vi bara ställt våra gamla bord här så länge. Men jag tänker här ska vi lösa något fint bord. Vi ska lösa några trevliga liksom kanske lite gardiner. Lite prydnader i fönstret och så vidare och så vidare. Men så ser det ut här uppe just nu i alla fall. Let's go down. Hallen är fortfarande inte riktigt färdig. Men... vi har ju golvet här nu i alla fall. Det tror jag vi hade sist också. Och lilla gästtoan här nere. Stänger vi den också. Här inne har vi inte satt upp någon lampa än. Så jag kan inte tända. Men ni kanske ser den då. Lilla rosa toan. Där är Alex. Och börjar bli riktigt arg på mig. Oj, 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 blicken. Jag vet att det är många som tror att Alex inte älskar mig. För att han alltid är så sur i mina vloggar. Men det är för att han hatar att det blir filmat. Så jag tror att han älskar mig, eller? Ja, vi får hoppas det i alla fall. Här nere har vi ju gästrummet, det är inte färdigt än, vi har typ ingenting där nere. Här i hallen har vi garderober, perfekt. Och så det här otroliga köket ska ni få en ordentlig titt på snart, men eftersom att det inte riktigt är färdigt än så vill jag inte visa det än. Men ja, ni får se det en annan gång. Kom älskling, kom. Och just nu så har jag två barn som klänger på mig. Men vardagsrummet saknas i lampa. Och de där lamporna ska bort. Och tappar jag fokus totalt. Vi ska byta bord och så vidare. Men här börjar också punchverandan. Här har vi bara ställt kökssoffan. Vi vet inte vad vi ska göra med den. Men tanken är inte att det ska se ut så här. Men ja. Vi har bara ställt lite grejer här. Och så där ska det absolut inte se ut här. Men yes. Nu ska vi faktiskt åka härifrån, så jag avslutar det här innan min man begär skilsmässa för att barnen bara skriker och jag är för fokuserad på att filma. Ligger banan på golvet. Vi ska åka tillbaka till stan, barnen ska till förskolan, jag och Alex måste jobba. Så vi ska faktiskt åka nu. Men ni har nu fått se lite grann i alla fall, jag tänker att ni får se mer nästa gång helt enkelt. Vi kommer åka hit nästa helg igen. Men nu vill jag bara så här piffa till det lite. Inreda ordentligt, ställa ordning allting där det ska vara. Och ja, men få kranen på plats. Och lingerie på plats. Ni fattar. Och när det är färdigt då kommer ni få liksom en ordentlig visning på hela huset. Sen har vi gästhuset också, det har jag faktiskt aldrig visat er. Men det får bli en annan gång helt enkelt. Tusen tack för att ni tittade. Hoppas ni tyckte att det var roligt. Vi ses i nästa vlogg. Stressad morsa, puss och kram.